Föreställ dig att vi alla plötsligt kan vara Iron Man, sa min väninna till mig när hon för första gången skulle förklara vad exoskelett är. En handske som möjliggör att hon för första gången, eftersom hon har varit paralyserad sedan barndomen, kan lyfta pennan själv under hela sin yrkesliv som praktiserande jurist. En eye tracker som följer ögonrörelser och som möjliggör att hon kan förbereda sig snabbare inför domstolsförhandlingar. Vi lever i en tid med snabb teknologisk utveckling. Vi har skapat maskiner som kan simulera, förstärka och till och med överträffa det mänskliga sinnet. AI inte bara förändrar vår värld. Tekniken utmanar hela vår uppfattning om vad medvetande är. En snabb utvecklingstakt som skapar nya möjligheter för att respektera, skydda och uppfylla barnets rättigheter. Ena dagen så läser vi om artificiell intelligens som tidigt och träffsäkert kan upptäcka ångest och depression hos barn. En annan dag så läser vi om AI som hjälper till i arbetet mot sexuella övergrepp på nätet. Samtidigt så hägrar orosmoment och frågor. Hur undviker vi att AI återplantar eller förstärker diskriminerande mönster? Hur säkerställer vi att det inte sker kränkningar av barnets rätt till integritet? Hur ser vi till att denna utveckling sker på ett hållbart sätt? Mitt namn är Hanna Gerdes. Jag är människorättsjurist, föreläsare och författare, bland annat till boken Barnets rätt, en bok om barnkonventionen. Idag har jag fått förmånen att moderera detta viktiga samtal med fokus just på barncentrerad AI som anordnas av Mötesplats Social Innovation och AI Sweden. Under det senaste året så har över 1000 personer deltagit i MSIs olika mötesplatser just kring innovation och samverkan för barnets rätt. Och fokus just idag är artificiell intelligens med barnets rättigheter i fokus. Idag så kommer vi få höra mer om vad är egentligen barncentrerad AI. Och vi kommer få höra många experter och praktiker som arbetar dagligen med dessa frågor. Med mig idag så har jag MSIs eminenta projektledare Gloria Karin som ansvarar just för temat innovation och samverkan för barnets rätt. Och jag vet att Gloria Karin gärna skulle vilja säga några ord till er, men också att vi är väldigt nyfikna på att höra vilka ni är som är med oss idag. För ni är över 120 personer nästan som har anmält sig till dagen. Och vi har sett att det finns ett väldigt stort intresse för de här frågorna. Så jag lämnar över till dig, Gloria Karin. Tack så jättemycket, Hanna. Och vi är väldigt glada att ha dig som moderator för dagens webbinarium. Jätteroligt att se att så många har anmält sig. Och jag ser fram emot att få höra alla presentationerna idag. Det känns som ett väldigt högaktuellt ämne, inte minst utifrån den presentation eller inledning som du nu gav, Hanna. Men precis, jag är Gloria Karin Loppes, projektledare vid Mötesplats Social Innovation. Och Mötesplats Social Innovation är den nationella kunskaps- och samverkansplattformen kring social innovation. Vi grundades 2010 vid Malmö universitet och utvecklas i nära samarbete med Malmö stad. Och idag finns vi vid totalt 5 lärosäten runt om i Sverige, från Luleå i norr till Malmö i söder. Men som sagt, som Hanna berättar, så är vi väldigt nyfikna på vilka ni är här i publiken. Så vi har förberett några frågor till er. Jag kommer dela här en Mentifråga. Och då gör ni så att ni går in på menti.com, antingen på mobilen eller på datorn. Och så slår ni in, eller ni går in på menti.com och så slår ni in koden 8301. 7702. Så vi skulle jättegärna vilja se vilken sektor ni kommer ifrån som är här idag och lyssnar. Så ta gärna upp er telefon till exempel, eller om ni har en padda bredvid er, eller så går ni bara in på en annan browser på datorn där ni tittar kanske. Och så går ni in på www.menti.com och så skriver ni just koden då, 8301-7702. Och nu börjar det strömma in svar här, säger Gloria Karin, vad kul. Jättehärligt. Ja, kul att kunna se det här lite i realtid också. Ja, så och vi får en bra uppfattning också.
Precis, och den kan man ju också sen fortsätta lite svar på om vi inte hinner här. Men så vi har ännu en fråga. Vad tycker du, Anna? Ska vi invänta lite till här eller tar vi nästa fråga? Vi kan ju bara titta lite här vad vi får för resultat. Vi ser att ni är en hel del här från offentlig sektor, någon från idéburen sektor, några från akademin, en del från privat. Men det börjar strömma in svar som sagt, och de kommer kanske fortsätta. Vi kanske kan komma tillbaka lite senare till den här bilden också och se vilka vi är. Men jag vet att vi har en fråga till, eller hur, Gloria-Karin? Ja, precis. Så att nästa fråga är, vad tänker du på när du hör någon säga AI? Så lite innan vi ens kommit igång här, så vi är nyfikna på vad er referens eller koppling är till artificiell intelligens. Ja, det var ju bra att du sa det hela ordet också. För man slänger ju sig med de här förkortningarna hela tiden, AI. Och det där tänker jag, det kan man ju associera väldigt olika beroende på vilken bransch man arbetar i. Så vi är jättenyfikna på, vad tänker just du när du hör just AI? Och då är det samma sak som förut. Ni går in på www.menti.com och så skriver ni in koden 8301 7702. Och nu kan det ta lite tid, för jag ser att folk kanske skriver hela uppsatser. Nej då, det är olika ord här som börjar strömma in. Vad spännande. Oj, ordet framtid kommer väldigt mycket. Framtid, framtid, framtiden. Robotstyrt, effektivisering, teknik, hjälpmedel, robot, digitala lösningar, machine learning, algoritmer hos Google och Facebook, effektivisering är det flera som skriver, att det är någonting abstrakt, att det är ett urval baserat på ditt beteende, något omänskligt, lite otäckt med framtiden. Ja, det är spännande, för vissa ord kommer ju tillbaka. Det är ju det här med framtiden, flera av er verkar tänka på robotar. För en del är det ju någonting kanske abstrakt. Och det är därför den här dagen ska bli så himla spännande. För idag har vi med oss massor med personer som arbetar med det här dagligen. Och förhoppningsvis om 2 timmar när ni går härifrån så kommer det vara lite mer konkret och lite mindre abstrakt. Jag tror att vi nöjer oss med det just nu, Gloria-Karin. Tack så jättemycket. Ja, men tack själv. Och tack så jättemycket för att ni alla är här. Tack. En person som har tänkt, tror jag, väldigt mycket på det här med AI är faktiskt en av medarrangörerna till dagens event, och det är Malin Larsson från AI Sweden. Malin hjälper organisationer att bli starkare och accelerera inom tillämpning och användning av AI. Och Malin har varit med och lanserat prisbelönta och banbrytande digitala lösningar. Så Malin, är du här? Jajamän, jag är här. Ja, men härligt. Jag tänkte nämligen att fråga dig en sak. Jag är väldigt, väldigt nyfiken på liksom en sån här grundläggande grej som vi precis också frågade alla. Vad är AI egentligen? Alltså, hur definierar ni det på AI Sweden? Jag menar, er organisation har ju till och med det här med AI i själva namnet för organisationen. Så att, berätta, vad är AI för något? Ja, men det är en väldigt, väldigt, väldigt bra fråga. Och det är egentligen beror det på vem du frågar. För det finns fantastiskt många definitioner och det beror helt på vem du pratar med. Jag brukar faktiskt inte säga artificial intelligence, utan jag brukar faktiskt nu mer översätta det till att applicera intelligens. Och därav att jag gillade just det här när jag såg att många också skrev att göra saker effektivare. Att hur kan maskinerna, alltså en AI är ju i korthet kan man säga, där du gör datorprogram och maskiner och system mer mänskliga. Förmågan att förstå, tänka, analysera, lära och även vidta åtgärder. Att faktiskt göra vissa av de sakerna som du har gjort eller som en människa har gjort, så att man kan fokusera på mer värdeskapande. Vad spännande. Ja. Men kan inte du berätta, vad gör ni på AI Sweden då? Jobbar ni med att göra saker mer värdeskapande, mänskliga, lärande? Vad gör ni för någonting? Nej, men AI Sweden är ett initiativ från faktiskt från privata sektorn och regeringen. Så det är ett uppdrag. Där uppdraget är att stärka och påskynda tillämpningen, precis som du sa, användningen av AI i Sverige. Med att skapa och tillhandahålla kunskap, nationella nätverk, aktiviteter, projekt och infrastruktur om hur arbetar vi med data och hur kan vi öka kunskapen där.
Och detta allt ska vara till förmån för vårt samhälle och vår konkurrenskraft. För att vi i Sverige, vi är väldigt långt framme, vi är kända för innovation, varit långt framme i innovationen i det digitala. Men när det kommer till AI och att använda AI, vi har väldigt mycket experter och tekniker som är fantastiskt duktiga, men själva användningen när det kommer ut i samhället, där är vi efter. Och vi, för att kunna behålla vår tillväxt och konkurrenskraft i Sverige, så måste vi bli bättre på det. Så det är därför AI Sweden finns här, för att verkligen se till att vi får ut det och börja använda det för att kunna öka vår tillväxt och konkurrenskraft. Så AI Sweden är då, det är neutralt och icke-vinstgivande. Som, och det, jag kan säga att de som äger oss är egentligen... Det är Vinnova och akademi, offentliga och privata sektorn över hela landet. Och precis som mötesplatsen social innovation så finns det då, i och med att det här är nationellt, så ligger det kontor runt om i hela Sverige. Från norr till söder. Jag sitter som node manager här i söder. Och värdeorganisationen här nere då är Mobile Heights och Blue Science Park. Och i söder ingår då Skåne, Blekinge och Kronoberg som jag har hand om. Det låter ju jättebra att ni finns över hela landet, för det betyder att om man till exempel är lite nyfiken på hur ni arbetar och om man kan samarbeta och sådär, då kan man ju höra av sig även lokalt på många ställen. Och då kan man säkert hitta den informationen på er hemsida. Jag har en sista fråga till dig, Malin, innan vi går vidare idag. Och det är, alltså det här webbinariet, det har ju ett specifikt fokus, och det är ju barncentrerad AI. Alltså berätta lite, vad är det för dig och varför är det så viktigt att du börjar arbeta med just det här? Barn kan man säga det idag, alltså de är redan en stor användare av AI och men tänker nog inte kanske så mycket på det. Och där behöver vi, alltså du hittar ju AI i e-mailklienter, sociala medier, allting så fort det är ute på nätet exempelvis. Så att det här är också målgruppen som ska kunna ta det här vidare i vårt samhälle. Så, men för att verkligen säkra deras, alltså barnens säkerhet och barnens utveckling, så är det här otroligt viktigt. Och det här är ofta på grund av etik och GDPR och okunskap mellan tekniken och detta, så är det ofta ett ämne som undviks. För att det är lite skrämmande när det kommer till teknik och barn och hur det här ska liksom hanteras. Och vi ser ju faktiskt också i hela digitaliseringen att enligt BRIS så är ju en av fyra kommuner har en digital strategi en strategi med barnkonventionen i sin digitala strategi. Och därav ännu viktigare, redan när man börjar sin digitala resa så måste man också börja planera vad ska man använda datan till. Mm, mm. Och där är det då viktigt att vi verkligen får in, och barnen och är ju de som faktiskt utvecklas, till exempel när vi ska ha språkanalyser. Vi kan ha språkanalyser på vuxet språk, men barnens språk utvecklas konstant på social media, så att ord förändras för att de uppfinner nya ord. Och det här måste vi för deras säkerhet också kunna analysera i olika med hjälp av tekniken AI för att kunna. Jag tänker, Malin, du sa att man lätt undviker det, men det är i alla fall någonting vi inte ska göra idag. Vi ska inte undvika det, utan vi ska hoppa rakt in i det här ämnet. Så jag tackar just nu för dig. Jag vet att du kommer tillbaka lite senare. Ja. Och så skulle jag vilja lämna över faktiskt till Malins indirekt, en av hennes kollegor, som jag vet att hon har arbetat mycket kring just när det gäller det här med barncentrerad AI. Och det är Petter Wernsberg. Och Petter är koordinator för UNICEFs fältstudie kring just applicering av det här med barncentrerad AI. Och arbetar tillsammans då både med AI Sweden, men också då tillsammans med UNICEF och Lunds universitet. För att driva just olika former av läroprocesser kring barnrättsanpassad artificiell intelligens framåt. Petter, är du här? Jajamensan, hör du mig väl, Hanna? Underbart, ska vi se om du kommer i bild här också strax. För jag vet att du har jättemycket spännande som du ska dela med oss här idag. Ska vi se här om du kommer i bild snart. Jag vet inte om du ser dig själv, jag ser bara mig själv än så länge. Så att... Ska vi se här. Så, jättebra, underbart. Men varmt välkommen Petter, jag tänker att jag lämnar över helt och hållet till dig nu helt enkelt.
Ja, men toppen, och tack för det här tillfället att kunna berätta lite mer om det här spännande fältstudien som vi då gör då, tillsammans med UNICEF. Projektet kallas Tre städer och i samarbete med Malmö, Lund och Helsingborgs kommun. Och jag jobbar som du så fint introducerade mig, som en koordinator för allt det här. Och egentligen är det tre nivåer som vi arbetar på. Det är globalt och först och främst, där UNICEF jobbar på att utveckla riktlinjer för när man antingen tar fram AI-policies eller bygger AI-system. Och sen har vi en lokal nivå där kommunerna, de driver ju generellt ett digitaliseringsarbete. Samtidigt som ju barnkonventionen, den har blivit lag och det är någonting som behöver efterföljas. Det behöver integreras i allt arbete. Och sen så är det en nationell nivå på det här. Och det är AI Sweden som Malin introducerade. Det liksom bygger kapacitet för att Sverige ska kunna vara fantastiskt på barncentrerad AI. Och det är utbildning, teknik, plattformar för samverkan och så vidare. Så för mig är projektet den här mittpunkten där de här tre nivåerna möts. Och för att beskriva det här lite djupare så skulle jag vilja börja på den globala nivån. Och ta er med till New York och FNs generalförsamling. Det är ett ställe jag själv gärna skulle få besöka en dag. Och här är den här frågan om artificiell intelligens, dess varande och roll för mänskligheten. Det är ett ständigt återkommande ämne. Och UNICEF har ju då i sin tur uppdraget att verka för att barnperspektivet inte ska glömmas bort. Så vad man började göra var att man tittade på nationella strategier för just AI. Och den första sån här strategin, den kom från Kanada runt 2017, och vilket jag tycker säger någonting om hur snabb den här utvecklingen inom området faktiskt är. Och när jag hade trillat in några fler sådana här strategier så tittade UNICEF på dem och man fann att just barnperspektivet, det var oroväckande, ofta inte med, det saknades. Så vad man gjorde därifrån var att man drog igång ett större Artificial Intelligence for Children Policy-projekt. Och man tog fram 9 rekommendationer för barncentrerad AI. Och utan att gå in i alla de här 9 rekommendationerna här och nu, för det tar en liten stund, men det är väldigt intressant att göra, så tänker jag i alla fall sammanfatta dem i 3 principer. Och fritt översatt så är det att AI-policy och system ska ha målsättningen att skydda barn. De ska tillgodose barns behov och rättigheter på ett rättvist och opartiskt sätt. Och de ska stötta och stärka barn i att bidra till utvecklingen och användandet av AI. Så vi har här då alltså skydd, hänsyn och inklusion. Och för att testa de här rekommendationerna så ville UNICEF göra fältstudier. Så de drog igång ett pilotprojekt där lämpliga kandidater kunde ansöka om att få vara med. Om vi nu går ner då till nationell nivå kan man säga. Och då har vi spindeln i nätet kan vi kalla honom, Johan Grundström Eriksson. Och anledningen till att jag nämner honom och det här är för att jag tycker det är intressant med hur sådana här initiativ kommer till skott. För Johan hade sedan tidigare flera relaterade dialoger på gång. Dels genom Finlands regering tror jag som stöttat hela här UNICEF kring projektet kring barncentrerad AI. Och dels genom World Economic Forum som UNICEF har ett annat stort samarbete med. Så när den här fältstudien blev aktuell så då går Johan ihop med AI Sweden, Malin som ni just hörde, och Lunds universitet för att tillsammans börja uppvakta Lund, Malmö och Helsingborgs kommuner så att man gemensamt kunde ansöka om att få delta i den här fältstudien. Och här kanske man kan fråga sig, i alla fall gjorde jag det, varför jobba med kommunerna? Och AI och barns rättigheter är komplexa frågor, var för sig och kanske än mer när de kommer ihop som de gör här. Och de är svåra för alla. Och de är svåra för de stora företagen som ofta har resurser, de är svåra för de små företagen. Och de är också svåra för regioner och kommuner. Men här finns det ett helt annat incitament för att vilja ta i de här frågorna. Det är lag bland annat och det är något som man behöver göra i vilket fall. Kanske även om resurserna saknas så behöver man göra det.
Så man fick in ansökan och projektet Tre städer blev som ett av 15 initiativ globalt antagna att delta i den här förstudien. Så nu mer på lokal nivå så har då varje kommun identifierat ett eller flera pilotprojekt, testbäddar kallar vi dem, där man vill prova på att använda UNICEFs rekommendationer för att säkerställa barnrättsperspektivet. Och det är det vi kallar Tre städer. Så arbetet är främst kring de här 9 rekommendationerna. Men UNICEF, de har också tagit fram en, vad de kallar en canvas. Det är ett antal frågor som guidar i designprocessen utav AI-system. Och de tog även fram en processmodell, en cyklisk processmodell för att guida utvecklandet av policy. Och det här är lite extra intressant, för UNICEF lyfter här utmaningen i att teknologin utvecklas så snabbt som den gör genom att understryka att den här processen, den bör vara cyklisk och kontinuerlig. Alltså ständigt anpassa sig till förändringar. Så det här är alltså inget arbete som man gör en gång så det är klart i liksom projektform så, utan det är ett kontinuerligt arbete. Och eftersom det här är helt nytt, något som aldrig har gjorts förut, så ligger fokus på att lära. Lärdomarna från de lokala testbäddarna, de går vidare tillbaka till UNICEF. Och UNICEF, det de vill ha, det är riktiga case som de ska kunna prata om, men också kunna lära från för att förbättra sitt eget arbete. Och allt det här är då med målsättningen att kunna inspirera andra och nå ut till fler. Och inspirera att fler börjar använda med barncentrerat AI. Samtidigt så går de här lärdomarna från det lokala arbetet in i det nationella arbetet. Som en förstudie till ett större, vidare arbete. Tack så jättemycket, Petter. Superspännande verkligen. Jag tänkte fråga dig en sak. Lärande, det verkar vara en av förhoppningarna att det här ska resultera i mer användande. Men vad tror du är viktigast för att möjliggöra just utvecklingen av barncentrerad AI i Sverige? Ja, jättebra fråga. Alltså, jag tror att utmaningen och det som man kan göra för att accelerera är egentligen på samma sätt som med all digitaliseringsarbete. Det här, har du silos, har du långsamma processer så, här, så då tar det längre tid. Men det finns också väldigt intressanta sätt att arbeta över områden. Att accelerera innovation som vi kan låna från andra områden. Och där, alltså, social innovationsområdet är jätteintressant att titta på där. Så kan man börja integrera mer av det, både processer, strukturer men också mindsetet. Och det är någonting man behöver träna. Så tror jag att man kan skapa bra mycket större förutsättningar för att anamma barncentrerad AI i sin tekniska utveckling. Tack så mycket, Petter. Jag vet att du kommer tillbaka tillsammans med Malin lite senare i slutet av det här webbinariet. Tack så jättemycket. Petter berättade om att det just nu sker just flera piloter runt om i Sverige. Och en av dem är det nu dags att höra lite mer om. Och för att göra det så har vi idag med oss Simon Melin. Simon är förskollärare och pedagogisk utvecklare på Pedagogiskt center i Helsingborg. Men framförallt så är han hjärnan bakom Laiban, en digital innovation som har blivit ett stöd för både barn och pedagoger och föräldrar på stadens förskolor. Kanske är det faktiskt just Laiban som kommer gå i fronten när Helsingborg nu försöker uppfylla ambitionen att vara Sveriges mest innovativa stad 2022. Så jag lämnar över till dig, Simon, så du får berätta lite om Laiban. Yep. Jag startar min presentation här. I och med Laiban har varit med i det här projektet och jag har samarbetat med Petter och tittat på de här riktlinjerna från UNICEF kring barncentrerad AI. Så Laiban är ju en AI i förskolan, en digital assistent för barnen, digital medarbetare för kollegorna, förskollärarna, för att nämna några titlar som man kan tänka sig Laiban har. Jag blev ju presenterad av Hanna. Jag jobbar mycket med
digitala verktyg i förskolan, hjälpa till så mycket jag kan för att barnen runt om i hela Sverige ska få tillgång till digitala verktyg på ett bra sätt så att det tillför något till deras undervisning, utveckling och lärande. Så jag har varit med och spelat in avsnitt på Play om digital kompetens och skrivit avsnitt i bok om digital kompetens. Så att jag gör vad jag kan där. Jag är produktägare till Liban och Apple Professional Learning Specialist också. Så att, jag vet inte, jag samlar på titlar kanske. Men idén om Liban föddes för några år sedan när vi skulle jobba med innovation i Helsingborg och jag hade med mig den här tanken. För på gårdar runt om i förskolor i Sverige så kommer barn ut på gården med olika uppsättningar av kläder och beroende på pedagogers uppfattning då av kyla och värme och vilka kläder som passar. Och då tänkte jag att det kan vara smidigt om barnen istället får tillgång till korrekt information. En AI som sa till dem att det är de här kläderna ni ska ha på er. Och så började jag fundera kring vad är det med liksom barnen frågar om. De frågar vad det är till lunch, vem som hämtar dem, när de ska gå hem, vad ska de göra, de har tråkigt. Frågor som uppstår hos barnen hela tiden och många gånger under dagen. Och så föddes den här idén och utvecklades i ett innovationsprojekt och är nu en produkt som vilar på ledorden tillgänglighet, självständighet, hållbarhet. Att barnet ska ha tillgång till information, det är en app som sitter uppe på väggen där de kan gå fram och klicka på de olika funktionerna som ni ser här till vänster. Eller så kan de röststyra och bara fråga vad blir det till lunch och så kommer de till funktionen, den lilla tallriken, besticken där. Och så har vi bakom kameran är där en integration mot Instagram där vi tar hem bild och text vad barnen har gjort så de kan titta på det. Och där finns aktiviteter, där finns vad de ska ha på sig då och vad klockan är. Och allting på ett flerdimensionellt sätt så att barnen får det uppläst för sig och de kan se det med bild. Och det gör att de verkligen får tillgång till informationen på ett annat sätt än om de bara är beroende av de vuxna. Att de ska ge dem informationen. Här kan de få det på eget sätt. Och vi har idag 12 språk också som det översätts på. Och hela tiden så är barnen med och utvecklar pedagogerna. Stöttar vi har på de olika avdelningarna. Och den här produkten finns nu i hela Helsingborgs stad till alla förskolor tillgängligt. Så långt har vi kommit och vi fortsätter att utveckla den. Ytterligare värden som vi har märkt är just det här med språk och kommunikation där vi ser att pedagogerna berättar hur glada barnen blir när de får höra sitt modersmål när de inte har lärt sig svenska. Det är helt obetalbart, den liksom glädjer upp munnen upp till öronen. Och också hur det har uppstått väldigt mycket kommunikation mellan barnen när de pratar om de här olika språken som det lyfts fram på ett helt annat sätt än att vara beroende av att pedagogerna ska lyfta fram det. Så att Liban tillgängliggör väldigt mycket för barnen. Då pratar de om att röststyra Liban på olika språk till exempel. Och det blir väldigt härligt för barnen. Och just den här kommunikationen, de kan röststyra Liban. De kan också knappa in. Här ser vi då en matsvinnsfunktion som vi har i Liban där barnen varje dag väger maten. Det är lite 2- och 3-åringar ni ser på bilder som väger all mat de har kastat och sen så knappar de in det i Liban och så kan de få se på en våg sen där de ska balansera vågen hur mycket mat det motsvarar i meloner, bananer, apelsiner och jordgubbar. Och detta är också något då som vi jobbar med i ett redan befintligt projekt som handlar om AI för minskat matsvinn som finns i Helsingborgs stad då, inom skol- och fritidsförvaltningen. Och det, där kopplar vi då det här API:et till Liban så att det är barnen direkt som är med och skriver in hur mycket mat de slänger. Istället för att pedagogerna ska göra det så är barnen mer delaktiga och kan få reda på hur mycket mat det är. Och vi fortsätter att utveckla det här med att de ska få mer info kring vad det innebär, hur vi kan jobba med hållbarhet i matfrågan. Och vi fortsätter också jobba med integrationer så att barnen ska få tillgång till så mycket information de bara kan. Integrationer mot lärplattform, integrationer mot schemasystem och så vidare. Så de vet när de blir hämtade och all dokumentation blir tillgängliggjord. Och fokus är ju då barns välmående, delaktighet, inkludering, förstå AI.
en funktion som också har lyfts fram genom det här samarbetet då med Petter. Där barnen får reda på nu, de klickar på liven, så berättar han på en rad olika sätt som är barnanpassat vad AI är, så att de får en förståelse för det, hur allting funkar. Och inte bara beroende av att pedagogerna ska förklara det, men att det finns direkt i liven. Så det är en, lite om liven. Vill ni veta mer så kan ni gå in på liven.helsingborg.se, se alla funktioner och titta på filmer kring hur det ser ut när barnen använder det i verksamheterna. Det är det riktigt bra att titta på, så det kan jag rekommendera, såklart. Tack så jättemycket, Simon. Alltså, det är så spännande. Jag har ju hört om Liban förut, men det är otroligt. Det ger en bra bild, speciellt för personer som mig som till exempel inte jobbar med AI till vardags, att förstå lite mer hur det fungerar. Väldigt konkret. Du har faktiskt fått massor med frågor i chatten här. Och jag har lite frågor till dig också. Men en fråga som kom direkt här i chatten är språken översatta av människor eller är det Google Translate som översätter? Det är en översättningstjänst som gör det. Jag tror att vi har använt både Apples och Microsofts tjänster, och vi tittar hela tiden på fler språk. Vi vill ju ha in så många språk som möjligt för att det ska vara så inkluderat som möjligt. Sen är det vissa språk som är rätt svåra att få till, till exempel kurdiska. Så att vi håller på att utveckla en funktion där vi översätter själva istället de vanligaste fraserna och orden så, för att kunna stötta barnen och deras föräldrar. Du får också glada tillrop här i chatten. Skriver Marie. Peter frågar, vad för slags teknik ligger i grunden för Liban? Där är ju att vi utforskar hela tiden möjligheter att applicera AI och olika tekniker. Alltså vi kopplar upp oss mot SMHI för kläderna. Vi kopplar upp oss mot skolmaten.se för att hämta maten. Så att vi jobbar hela tiden med att utforska vilket som är de bästa sätten att använda i Liban. Sen så är inte jag den som är tekniskt kunnig i projektet, utan jag är kunnig kring vad barn efterfrågar och hur de agerar i olika situationer och vad det är som är bäst för dem. Jag tänkte säga att det kommer fler frågor till dig, Simon, både om verifieringar och översättningar, hur man väger maten, om barn själva tar maten på tallrikar och sådär. Jag tänker att om man vill prata mer med Simon så tror jag man kan kontakta honom. Du visade lite dina kontaktuppgifter, men kan du inte säga din e-post också? Jag kan skriva i chatten också, det är simon.melin@helsingborg.se. Ja. Så att har ni många frågor kring Liban, jag tror att det väcks mycket frågor, så börja med att gå in där på Helsingborgs hemsida och läsa om Liban, och sen kan ni alltid skriva till Simon för mer information och kanske för olika samarbeten, för jag vet att det är fler kommuner som är intresserade. Det är ju inte bara ni i Helsingborg som har det, jag vill börja spridas i landet också, Simon, är det inte så? Ja, precis. Vi har det på lite andra kommuner som har hört av sig och visat intresse, så den har testats. Bland annat i Ystad har de testats, och vi har ett kontakt med Lidingö och Uppsala, så att det är spännande. Och tanken är ju att det ska tillgängliggöras för alla barn. Mm. Och där är inga gränser nationellt eller internationellt, utan vi hoppas ju att det ska spridas. Jag har en fråga till dig, Simon. Därför att, jag menar, en av de liksom grundläggande principerna i barnkonventionen är ju just om barnets rätt till delaktighet. Och jag menar, det här är ju din idé, det är du som är hjärnan bakom. Jag vet att du har tänkt mycket kring det här. För barn är ju inte bara liksom användare av Liban, utan också med och utvecklar Liban. Jag vet, du har berättat för mig att ni har 18 stycken testteams på olika förskoleavdelningar runt om. Så jag är lite nyfiken på varför önskemål har framkommit. Alltså när ni har lyssnat in barn på olika förskolor, vad vill barn själva, vad är nästa utvecklingssteg för Liban? Bland annat vill de få reda på vilka kompisar som ska komma. Och där hoppas vi då på att få till den här schemasystemsintegrationen som möjliggör det. Så det har framkommit. Sen har det varit små tweaks. Det har framkommit att någon ikon inte var tydlig, så då ville de ha en tydligare vad som liksom fanns bakom den ikonen. Så det är en massa utvecklingsmöjligheter. En tidig idé som vi inte har gjort än, det var ett barn som tyckte att Liban skulle ropa ut att man inte behövde måla om man inte ville det. Så det är också en spännande tanke.
Ja, det låter som det finns mycket ytterligare utvecklingspotential, så vi kanske får se en Laiban 3.0 inom kort. Tack så jättemycket Simon att du är med oss här idag och delar det fantastiska arbete som ni gör i Helsingborg. Och det här är ju då också en av de här då piloterna inom UNICEFs arbete med de nya riktlinjerna. Och nu skulle jag faktiskt genast vilja välkomna nästa gäst, och det är Andreas Jensen, som är strategisk förändringsledare vid Malmö stad. Och Andreas arbetar med många viktiga digitaliseringsinitiativ, bland annat med olika typer av policies kring vad som är god service. Han arbetar med en innovationshub kring just det här med digitalisering. Men just idag så kommer han att berätta mer om ett tvådelat initiativ som är just kopplat till UNICEFs riktlinjer om AI och barnets rättigheter. Så jag lämnar över till dig, Andreas. Tack så mycket. Nu ska vi se. Jag ska dela. Och nu är det nog delat här. Och nu är presentationen igång. Grunden i det här initiativet Tre städer tillsammans med UNICEF har ju varit att applicera de här riktlinjerna på en process. Den process vi har jobbat med i staden är social konsekvensbedömning inom stadsutveckling. Och det är planhandläggare som är vår interna målgrupp, om man säger så. De tillsammans med strateger jobbar med att analysera sociala faktorer i samband med att man ska planera ett nytt område till exempel. Och i det så finns ju det här så självklart att man ska fånga perspektiven från Malmöborna, och inte minst med barnens rätt som nu är lag, och egentligen att det innan också har varit en diskussion, det är ju ett perspektiv som ibland faller bort när man tar riktiga beslut. Så det här är en jätteviktig process att applicera barnrätt på, och jättespännande att titta på AI på också. Jag hoppar vidare för att hinna här lite. Så den första delen i detta har varit att sammanställa kvantitativ data över gränserna inom staden till att börja med. Och det är en viktig och utmanande process att dela data inom staden. Och är kopplat till flera av de här principerna. Och grunden här är att vi har skapat en struktur för att sammanställa den här kvantitativa datan mellan arbetsmarknads- och socialförvaltningen och med data från SCB och data från stadsbyggnadskontoret. Och det gäller främst barns utsatthet, och då är det oro för anmälningar som lett till insatser, trångboddhet, socioekonomisk status som innehåller naturligtvis stora delar. Och hela detta har ju varit som en förberedelsefas för att kunna applicera AI. Och det här projektet har ju varit under våren, men det är ju fantastiskt hur det här initiativet har liksom fått saker att hända som de här förvaltningarna känner inte har hänt på ett tag som man har velat hända. Så att det har upplevts som en jättekliv. Och det stora här är ju egentligen att det är en så viktig integritetsfråga, inte minst för barn och barns data. Så det är svårt att dela. Och att det ställer rätt höga krav på staden också, som är rätt stor internt, att jobba vidare med detta. Den andra delen kan man säga, det är att analysera enkäter och berättelser från Malmöbor. Och det är ju med en idé av att ska man analysera eller ska man göra en social konsekvensbedömning, så vill man ju liksom både ha den kvantitativa och den kvalitativa datan och kunna gifta ihop det. Och då har vi enkätsvar och berättelser som är insamlade förra året. Vi har bland annat 5857 svar från Malmöbor då gällande hur det är att bo i deras område. Och det är ju någonting som man måste liksom hitta en väg in i. Hur kan man ta del av den här liksom mängden information och gifta ihop det med det kvantitativa. Så vi har skapat ett gränssnitt med en första nivå av AI-analys av texten
och lärt oss mycket när vi har tittat på vilka moduler skulle man kunna applicera ytterligare på detta. Vi har inte hunnit applicera mer än just textanalys i det här första steget under våren, men det har gett mycket inspiration. Och vi har försökt automatisera jämförelser för att hitta skillnader i hur man berättar om sin stad och hur man svarar om sin stad. Jag har ju en enorm bild här för att visa, och då är det ju inte kanske lika catchy som den här fantastiska presentationen från Simon och det fina gränssnittet. Det här är ju mer business intelligence, Power BI som vi har använt. Men här har vi då liksom ett kvantitativt raster av de här berättelserna. Man har fått svara också lite på vad man känner kring, känner man sig trygg i sitt område och sådär också. Och sen har vi berättelserna, och sen har vi till exempel ett WordCloud här som analyserar berättelserna som man kan klicka på. Men jag tänkte om jag skulle visa någonting här, för det här är ju liksom lite tufft att ta in. Så här ser ni hur vi har valt att, när det gäller säkerhet, så har vi valt att jämföra mellan barn och övriga då vuxna. Om man tittar på område här, då ser man till att börja med hur de har svarat kopplat till säkerhet, hur trygga känns de på en skala från 0 till 1 då. Och så ser man glappet där för att kunna hitta liksom, var sticker det ut. Men egentligen för att leta sig vidare till att läsa berättelserna också. Ja, vi kanske kan hinna säga någonting om de här principerna, för det har ju liksom, som jag sa, så har ju tanken med att applicera de här principerna på en process, det är också att utvärdera principerna vad de har gett oss. Jag tänker att det är någon som lyssnar som kanske också blir intresserad av de här principerna liksom. Och först kände vi kanske att de var rätt omfattande och förpliktigande på ett bra sätt naturligtvis, men att det var lite utmanande för oss för att vi är en stor organisation och inte så mogen att samarbeta kring de här sakerna. Men vi kände att de var väldigt värdefulla och var mycket lättare att ta till sig när vi hade kommit igång med en konkret process. Vi tittade på en målgrupp och sådär. Och sen hade vi intressanta diskussioner kring, för vi tolkar ju policy och riktlinjer väldigt mycket som någonting som vi jobbar med i en kommun, och då är det ju regler. Men, och där har vi inte något svar på det, men det har varit en diskussion. Och sen ska vi säga egentligen att principerna var väldigt intressanta för oss som en checklista, alltså områden som är viktiga och inte glömma och diskutera och jobba med. Så som checklista var det väldigt värdefullt för oss. Det var min sista slide där. Tack så jättemycket, Andreas. Jag tänkte fråga dig en sak, för jag tänker, du berättade ju lite om det här med, alltså det är ju två delat initiativ, men en sak som ni gör, det är ju att ni faktiskt samkör data, och genom det så kan ni få information som kan leda både till liksom tidiga och viktiga insatser för att stärka barnets rättigheter. Men sen tänker jag att det finns ju samtidigt en stor risk med det här utifrån integritetssynpunkt. Alltså när barns data just delas från socialtjänsten mellan förvaltningar. Hur resonerar ni här? Ja, det som är intressant med sånt här är ju att vi som sitter centralt är ofta sämst på det här. För att de som är bäst på det här, det är ju de som jobbar till exempel inom socialtjänsten. Där man har liksom brottats med det här länge. Men rent generellt så är det ju, det är ju en fråga som är liksom lite svår att samarbeta kring. Så man har kanske duckat den lite, så nu har vi fått gjort det. Och då blir det så tydligt att, som UNICEF beskriver också, att det blir ju både en slags design- och integritetsprocess. Och det är helt enkelt helt centralt det. Och vi har ju olika juridiska liksom, entiteter inom staden. Så bara det att vi samarbetar inom staden ställer ju höga krav. Men helt enkelt, vi ska se våra kollegor på socialtjänsten här som liksom, är som nycklar i detta. Och att vi behöver lägga mycket fokus på det. Det var ett blandat svar från en strateg som sitter långt ifrån verkligheten ibland. Det är någon som frågar om vi kommer få presentationerna, och det tror jag. Jag vet också att hela den här sändningen kommer sedan ligga ute, så man kan se den igen eller om man vill titta på den och sådär. Så man kommer kunna se den även i efterhand. Du har fått en fråga här från Marcus.
apropå när barndata delas, funderar jag på om någon av de här som, om någon av dem som presenterar driftar sina A-tjänster internt eller om allting delas med Google, Microsoft och Apple. Så det är ju inte bara en fråga till dig antar jag, utan till flera då som kommer berätta. Men är det här liksom intern data eller liksom delas den här informationen även med Google och Apple och Microsoft, tror jag är frågan. Ja, vi använder ju Microsoft här. Vi har ju avtal som ska liksom trygga detta. Men vi driftar inte internt. Men det här är ju en jättecentral fråga överhuvudtaget kring data. Det vet ju alltså, säkert många av er brottas med detta. Vad är det bästa sättet? Så, jag har en fråga till dig, för att jag vet ju att i arbetet med att samla in olika berättelser som du berättade om så arbetar ju ni också mycket med barnets rätt till delaktighet, och ett sätt att göra det är att det är barn själva som har varit drivande och samlat in berättelser. Och då tänkte jag fråga dig, har du sett några skillnader mellan på hur barn och vuxna kategoriserar berättelserna? Har ni kunnat se några skillnader där? Alltså när det gäller skillnaden så är vi nog inte riktigt där ännu, för att det här projektet har löpt under våren, så det är nu så vi börjar liksom testa de här verktygen ordentligt liksom. Nu har vi fått fram ett proof of concept och där vi känner oss rätt trygga med att det här tror vi på, men vi har inte testat det. Men det är ju jättespännande just det så som det är insamlat som du nämner, för där har vi haft ett par hundra sommarjobbare förra sommaren som varit ute i staden och intervjuat unga och gamla i staden. Och det händer ju någonting där. Dels händer det någonting för de här ungdomarna. Det är ju jätteintressant, de växer. Dels händer det någonting med de respondenterna när det är en ungdom och inte en tjänsteperson i min ålder som frågar dem. Men jag kan inte svara på något sådant konkret, vad har vi sett i systemet ännu? Men det kanske kommer sen. Indikationer, det kommer sen, och det finns indikationer på att det finns spännande saker att hitta här. Andreas, tack så jättemycket för att du tog dig tid att vara med här idag och berättade om ert arbete i Malmö stad. Alla ni som är med oss här idag, nu har ni fått möjlighet att lyssna lite på exempel och lite röster kring barncentrerad AI. Vi kommer ju fortsätta alldeles snart och prata mer och träffa fler personer. Men vi tänkte att vi är väldigt nyfikna på era reflektioner kring just det här med AI och barnets rättigheter. Så vi tänkte nu alldeles strax dela upp er i så kallade breakout rooms. Ni behöver inte göra någonting, det kommer ske automatiskt alldeles strax. Och då kommer ni vara i grupper om 3-4 personer. Vi tänkte att ni ska reflektera. Vad för tankar och reflektioner har växt hos dig när det gäller AI och barnets rättigheter? Och det är ungefär 8 minuter ni kommer vara borta i de här rummen. Så att när ni tänker på det, när ni liksom pratar med varandra, att ge varje person kanske 1,5-2 minuter så att ni hinner med. För ni slussas automatiskt in och ut i de här rummen och ni är borta i ungefär 8 minuter. Så vi ses alldeles strax igen. Så, nu gick det där snabbt från att det bara var några få personer här till att det blev liksom, jag såg siffrorna. Jag har alltid önskat att det ska finnas en sån här litet swoosh eller någonting när man kommer tillbaka från breakout roomsen så man vet när alla är tillbaka. Men varmt välkomna. Jag vet att det var väldigt kort tid. Jag hoppas ni hann utbyta några ord i alla fall. Och kanske åtminstone få säga hej till några nya personer. Vi kommer alldeles strax ta en liten paus i 10 minuter. Men vi skulle gärna vilja att ni under den pausen gick in just på menti.com. Och det har ni ju redan testat. Men att ni går in just på www.menti.com. Och jag tror att Gloria Karin alldeles strax kommer visa en bild också. Och där tänkte vi att vi skulle gärna vilja att ni besvarar frågan, vad tycker du är viktigt att tänka på när det gäller AI och barns rättigheter? Så att om ni nu under pausen bara kan skriva in några tankar kring vad tycker du är viktigt att tänka på när det gäller AI och barnets rättigheter. Och det är menti.com, www.menti.com, och sen går ni in med 83017702, 83017702, så kommer vi titta lite här vad ni har tänkt och skrivit strax efter pausen. Men nu så tar vi en paus fram till klockan 9:50. Så 9:50 så är ni varmt välkomna tillbaka. Och då kommer ni få ta del av ytterligare spännande exempel på hur man arbetar just med AI och barnets rättigheter runt om i olika städer och kommuner i Sverige. Tack så mycket. Så, varmt välkomna tillbaka till detta webbinarium om barncentrerad AI.
Här kort innan pausen så har vi fått möjlighet att lyssna på lite spännande exempel på hur man kan jobba just med både UNICEFs riktlinjer kring AI och barnets rättigheter och hur man arbetar konkret i olika kommuner som till exempel Malmö stad och i Helsingborg. Och nu ska vi alldeles strax raskt hoppa vidare och lyssna på några till exempel av och piloter inom ramen för just UNICEFs projekt där de tittar på hur man jobbar på olika sätt med deras riktlinjer. Men innan vi gör det så är jag väldigt nyfiken på vad ni har skrivit, för att vi ställde ju en liten fråga till er via Menti strax innan ni gick på paus. Så låt oss titta på den. Vi frågade, vad tycker du är viktigt att tänka på när det gäller AI och barnets rättigheter? Och här kommer det in massor med svar. En del skriver om rätten till integritet och att inkludera barn i framtagandet av nya tjänster. Att värna barnets integritet, nu ska vi se, för nu scrollas det, ska jag se om jag hinner läsa också. Inte minst om man ska vara restriktiv med att dela deras röster, data, ansikten med amerikanska IT-jättar. Att vara personer med olika kompetenser i planerings- och utvecklingsarbete. Och såklart att barn ska få vara med. Inkludera barnens perspektiv. I vissa frågeställningar kan de inte själva bevaka sina intressen, vilket är ett tungt ansvar på oss vuxna, tror jag att det står där. Att kompetensutveckla personal innan och under. Kan vi scrolla ner lite kanske? Lite till kan vi scrolla ner. Det är viktigt att barn ska börja att lära sig kring AI och dess applikationer och möjligheter, lika viktigt som alla andra ämnen. Ja, men det här med rätten till utveckling är ju väldigt viktigt, och faktiskt att man har rätt till kunskap också. En sak som jag funderar lite mycket på, det är hur mycket vet barn själva om det här med AI och hur mycket vet man om olika saker man använder, till exempel i telefonen och så vidare, och vad det är som lagras och så vidare. Men det kommer vi höra ännu mer om sen när vi träffar Lulu från UNICEF. Att använda verktyg och data på ett ansvarsfullt sätt men samtidigt se möjligheter att öka barns rättigheter. Kan vara svårt att se om AI har bias, som till exempel missar barns språk, slang och så vidare. Barn med funktionsnedsättning ska få vara med, skriver någon. Och att hela samhället får större kunskap om AI så att vi kan diskutera det i hemmet, i skolan och på andra platser där barn och vuxna möts. Att tekniken avdramatiseras och användningen görs mer transparent. Ni kommer också få ta del av de här. Ni har skrivit många kloka saker och många kloka tankar om vad som är viktigt att tänka på. Nu tänkte jag faktiskt välkomna nästa gäst. Och nästa gäst är Ulrika Dagård. Och Ulrika är samhällsstrateg med inriktning social hållbarhet och mänskliga rättigheter och arbetar på Lunds kommun. 2018 så fattade Lund beslut om att som första stad i Sverige blir just en MR-stad. Lunds kommun tillhör även de 15 piloter som just nu genomförs inom ramen för UNICEFs riktlinjer för AI och barn. Och det ska bli väldigt spännande nu, Ulrika, att få ta del även av ert arbete. Så jag lämnar över till dig. Absolut. Och jag ska dela min skärm här då och presentera vad vi har gjort. Hanna presenterade ju mig här, Ulrika Dagård heter jag, jobbar på Lunds kommun med social hållbarhet och mänskliga rättigheter. Och vi har ju deltagit i det här projektet tillsammans med Lunds universitet, AI Sweden och Malmö stad och Helsingborg stad också. Och vi har framförallt jobbat på strategisk nivå. Och det vi har gjort, det är och titta extra noga på UNICEFs policy. För vi vet ju att barn redan idag inte agerar med AI på många olika sätt. AI finns i leksaker, chattbotar, i algoritmer som föreslår vad barn ska läsa, vilka de ska bli vän med, vad de ska titta på etc. Och i automatiska system som tar beslut som rör till exempel ekonomiskt bistånd eller barns bostadssituation. Och vi vet att AI kan vara ett jättebra stöd för barn, men det kan ju också innebära risker för deras privatliv och säkerhet och trygghet. Så vi har tittat extra noga på detta genom att studera UNICEFs policy. Och som Petter sa, så UNICEFs policy bygger egentligen på rekommendationer hur man ska
jobba med AI. Och det handlar om att stötta barn, säkerställa barns inkludering, prioritera rättvisa och icke-diskriminering naturligtvis, och helt enkelt säkra barns trygghet. Och det handlar också om att säkra transparens och förståelse, så att barn faktiskt förstår hur och på vilket sätt de använder de här systemen. Det handlar också om att stärka kunskaper hos oss som jobbar i offentlig sektor och ibland företag. Och det gäller att förbereda barn och faktiskt andra på den framtida utvecklingen av AI och skapa en trygg och säker miljö. Och detta är vad UNICEFs rekommendationer är. Och syftet med UNICEFs policy är ju helt enkelt att fästa uppmärksamhet på barns rättigheter och hur AI-system kan förbättra och också undergräva barns rättigheter. Och som sagt erbjuda rekommendationer för oss som arbetar i offentlig sektor och för företag. Så vad vi har gjort som del av det här projektet, det är helt enkelt att vi har utvärderat och tittat, eller jag ska säga jag har utvärderat och tittat noggrant på UNICEFs policy och tittat på vår egen strategi för barns bästa i Lund. Så det har varit vår första del av projektet. Och sen har vi också genomfört en förstudie, en början till att börja implementera AI på en digital process som berör barn i Lund. Och syftet som jag sa var helt enkelt att kartlägga vår egen strategi för barnets bästa utifrån UNICEFs rekommendationer. Och sen också lämna rekommendationer till vår eget pilotprojekt Testbed när de utvecklar ett system som ska användas av barn i vår kommun då. Och resultatet av den här kartläggningen och utvärderingen var helt enkelt att både UNICEFs policy och Lunds strategi för barnets bästa harmonierar väldigt väl eftersom de båda utgår från barnkonventionen. Och just i detta nu så håller vi på att uppdatera vår strategi för barnets bästa i Lund. Den är ute på remiss och vi har lagt till följande i strategin med utgångspunkt från UNICEFs policy. Och det är att barns rättigheter ska beaktas när digitala system designas och implementeras. Och barns fysiska och psykiska integritet ska respekteras i alla sammanhang, såväl i fysiska som digitala rum. Och jag kan ju säga att vår policy eller strategi, barnets bästa, är ju ett strategiskt dokument som alla förvaltningar och egentligen alla enheter, avdelningar hos kommunen sedan ska jobba utifrån. Och det gör de redan idag. Vad också kartläggningen visar är att Lunds kommuns digitaliserings- och systemförvaltningsmodell ytterligare behöver ta ställningstagande och riktlinjer för att kunna implementera barns rättigheter när nya system utvecklas, digitala system, och där AI-teknik är involverad då. Och utgångspunkten för det arbetet ska också vara vår egen strategi, barnets bästa. Och den här testbädden som också var en del av projektet, det man har gjort där hittills, det är att ha en inledande workshop för att kunna applicera AI-teknik för utvecklande av framtidens lekplatser i Lund. Men mer, det här är ju som sagt bara ett första steg och mer arbete återstår för att kunna utveckla och implementera tekniken. Och som avslutning skulle jag vilja säga att det som har varit väldigt bra för oss att delta i projektet och jobba med UNICEFs policy och verkligen gå in och titta på den mer noggrant, det är att det har satt fingret på hur viktigt det är att ta hänsyn till barns rättigheter, men också mänskliga rättigheter i stort när man utvecklar nya digitala system och AI-system, för att inte bygga in diskriminerande funktioner, vilket är risken annars. Så det har varit mycket värdefullt för oss och vi har fått upp ögonen ännu mer för det här arbetet. Och nu ska jag sluta dela då. Tack så
Tack så jättemycket Ulrika, och tack för den här presentationen. Jag tänkte på en grej, jag menar, du sa ju väldigt klokt att både UNICEFs riktlinjer men även er egen då, policy och er handlingsplan för barnets bästa, det bygger ju på barnkonventionen. Men ni har valt då att titta och harmonisera de här två dokumenten kan man säga som ni har. Och jag tänker att det låter ju väldigt klokt och systematiskt strukturerat, därför det brukar ju finnas en tendens till liksom, vad ska man säga, papperströtthet. Det kommer nya policies hela tiden och det är ju fantastiskt att det finns en policy från UNICEF, men samtidigt om man då har massor med egna dokument så kan ju det kanske kännas lite, oj, ytterligare någonting. Men då har ni ändå valt att göra det här på ett sätt som för att liksom underlätta det. Kan inte du berätta vad är det som kommer ligga till grund för fortsatt arbetet? Kommer ni nu liksom fortsätta använda de här guidelinesen från UNICEF eller är det er egen handlingsplan som kommer vara basen? Nej, men framförallt så kommer det ju vara vår strategi, handlingsplan, som är basen för vårt arbete. För det är ju precis som du säger, det finns oändliga mängder med dokument som man ska ta hänsyn till. Och sedan vi började systematiskt arbeta med social hållbarhet och även sedan vi blev en MR-stad så har vi försökt minska det så mycket som möjligt. Just för att det ska kunna bli verkstad av det och för att man ska implementera. Men naturligtvis har vi ju UNICEFs policy som har varit till stor hjälp för att utveckla vår egen strategi och förbättra den nu i och med att den uppdateras utifrån UNICEFs policy. Jag måste ju passa på att fråga dig om det här också, därför att jag menar, nu, just idag har vi ju då såklart fokus på barncentrerad AI, men barnets rättigheter är just mänskliga rättigheter och ni är ju en MR-stad. Kan inte du berätta, vad betyder det? Alltså, vad det betyder helt enkelt är att kommunen har tagit ett beslut, eller kommunfullmäktige har tagit ett beslut där mänskliga rättigheter helt enkelt ska genomsyra hela organisationen på flera nivåer. Och det handlar inte bara om att mänskliga rättigheter ska inkluderas i alla politiska beslut. Det handlar mycket också om att samarbeta, att arbeta med externa aktörer och även den interna organisationen i Lund. Det handlar helt enkelt om att få ett mindset där man tar hänsyn till mänskliga rättigheter i det man gör. Och det behöver inte vara så komplicerat och överväldigande som man kan tycka att det är från början. Utan det handlar helt enkelt om kunskap, utbildning och att man tar med sig det in i sitt arbete. Mm. Hur går det då? Har ni kommit långt? Hur känner du? Alltså vi har ju tagit fram ett program för social hållbarhet som inkluderar då mänskliga rättigheter och med det programmet som bas så känner jag att vi är på god väg och nu får vi ju ett nytt MR-institut i Sverige också som kommer hamna i Lund så att jag tycker vi har medvind i seglen för arbete med mänskliga rättigheter i Lund och Skåne så jag tycker det går bra. Mm. Tack så jättemycket. Tack att du kunde vara med oss idag Ulrika och dela hur ni har arbetat. Och även Ulrika och alla andra som är med här idag, ni kan ta del av deras kontaktuppgifter för jag tänker att det kanske väcks många frågor. En del av er skriver ju direkt i chatten och det tycker jag är jättebra. Fortsätt gärna med det. Men en del av er kanske har frågor som poppar upp och som ni vill ta direkt sen så småningom. Och då kan ni alltid kontakta de olika personerna som deltar idag och ni kommer även få ta del av deras presentationer. Nästa gäst som vi har med oss är, kan man säga, lite mer långväga. I alla fall, kanske inte jättelångt, men Eija-Lena Koponen. Hon är både statistiker, datavetare och Finlands ambassadör för Women in AI. Nyligen så... Hej, välkommen. Tack. Nyligen har hon varit med och utvecklat en ny barncentrerad AI-algoritm och den digitala tjänsten Somebody. Vad Somebody gör och hur den kan bidra till att stärka barnets rättigheter kommer hon berätta lite mer om. Så jag lämnar över till dig, Eija-Lena. Välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Jag ska dela mitt skärm. Här går vi. Nu syns det faktiskt, ja. Ja, alltså hej hej, jag heter Eija-Lena Koponen och jag är AI-lead på Somebody. Som sagt, jag har jobbat med data och analytics och maskinlärning i olika företag för 10 år nu och är utbildad som statistiker. Jag tänkte idag presentera Somebody. Somebody är lättanvänd digital tjänst där alla barn, ungdomar och även vuxna kan be hjälp om vid näthat. Syftet är att förhindra, förebygga nätmobbning och nättrakassering, men också att ingripa i situationen så tidigt som möjligt för att hindra situationen från
från att eskalera. Somebody har AI inbildat in i tjänsten som jag har utvecklat, och jag ska berätta lite om det senare. Ulrika talade om strategisk nivå, och jag ska nu dela hur ser arbetet med AI praktiken ut. Vi ska ta lite reminder om vad näthat egentligen är. Det kan till exempel innebära att någon talar illa om en annan person, eller delar någon memes, eller sprider skvaller, eller delar privata uppgifter utan lov. Och det kan vara fake profiler eller spridning av smygbilder eller bilder som är på annat sätt intima, eller också vanliga former. De är vanliga former av näthat. Och vi hjälper med alla de här liksom olika situationer. Och vad somebody liksom gör. Vi har appen, och där man kan be om hjälp. Och sen det innehåller följande, att först ger vi juridisk hjälp, att alltså uppfylls kraven för brott, och vi gör liksom bedömning om situationen, och sen ger vi psykosocial stöd, och våra socialpsykologer tar hänsyn till det psykiskt påfrestande situationen och ger liksom rekommendationen för att vad ska man göra i den här situationen. Och sen ger vi också åtgärdsrekommendationen, vad ska man nu göra. Vi hjälper att ge liksom konkreta steg för steg instruktioner om hur man ska börja lösa den här situationen. Och vid behov vi också hjälper med att berätta det hela situationen för en vuxen, eller göra en polisanmälan. Och man får också råd på hur man ska agera på sociala plattformar. Att ingripa plattformen är ofta det första och det viktigaste steget. Genom att reagera snabbt kan man förhindra att situationer eskalerar. Och nu vi har haft den här coronasituationen och varit hemma för 1,5 år. Det är mycket, mycket undersökningar där barn och ungdomar har fått svara framgick att över hälften upplever coronasituationen som problematisk. Och just grund av överdriven användning av internet, sociala medier eller mobiler. Så det är ännu viktigare att alla de här barn har tillgång till hjälp. Okej, nu får vi sådär rent konkret vad ska hända om någon tar kontakt med somebody. Alltså här är Alex. Vi tar en hypotetisk fall med Alex, 16-åring. Han har smygfotats i ett omklädningsrum inne i skolan, och bilden har därefter spridits på Snapchatten. Alex har från skolan somebody, alltså Alex till exempel bor i Åbo, och Åbo stad har köpt den här tjänsten för alla sina elever. Och sen Alex vet att okej, nu somebody ska hjälpa mig, och han går till den där anonyma online-app. Och där i appen Alex rapporterar om sin situation. Och rapporteringen sker genom att svara på frågor som appen ställer med hjälp av så kallad intervjufunktionen. Kan han helt enkelt ge alla nödvändiga information och liksom berätta noggrant vad har hänt, och vi kan hjälpa honom att bästa möjliga sätt. Och vi frågar inte
liksom, vad heter du eller var bor du eller något sånt. Vi vill bara veta att vad har hänt och var och allt det där. Och sen kommer vi till AI. Alltså, vi har nämnt våra AI crime detector. Och den hjälper vårt team att ge den här svaret. Vårt team är alltså AI, crime detector, så jurister och den socialpsykologer. Och de alla går, först går AI genom den här rapporten eller, och sen jurister och socialpsykologer liksom justera vad har hänt och läsa vad AI har tyckt om det här. Och sen när juristen är färdig ska rapporten eller svaret skickas tillbaka till Alex. Och Alex också får de här konkreta råd, vad ska man göra? Alex lär också att det kan vara liksom kränkande fotografering och olaga integritetsintrång eller något sånt. Och sen talar vi om AI. Alltså, varför använder vi AI? Att vi vill ge snabbt, robust och korrekt juridiskt och psykiskt stöd. Och bakgrundsidén är att använda AI är att hjälpa så många som möjligt. Alltså AI hjälper att analysera den här casen eller rapporten som kommer in och det minskar experternas arbetsbörda och arbetstiden för varje svar, vilket i sin tur minskar arbetet för juristen och ökar antalet personer som får hjälp. Detta är jätteviktigt. Och vi har tre funktioner liksom, som jag nämnde. Intervjufunktionen, crime detector och sen survival kit. Och, alltså intervjufunktionen ställer automatiskt alla frågorna. Crime detector liksom tar liksom som där, juridisk hjälp som nämner brottskategorier. Och sen har vi survival kit som innebär liksom, den där svaren, inklusive juridisk bedömning, psykologiskt stöd, åtgärdsrekommendationer, tips och råd. Och den är liksom skräddarsytt, halvfärdig skräddarsytt svar som AI gör. Och sen det där psykologen och juristen går genom det. Så den är liksom human in the loop AI. Och sen har vi lite siffror till från Åbostad. Så vi hade eller vi hade, somebody var på Åbo förra år under 8 månader. Och här har vi några siffror. Vi fått 98 anmälningar som hanterats av expertteamet och 2517 elever liksom aktiverade tjänsten. Och det vill säga att kring 4% hade något att berätta för oss. Och vi kan se att 39% av hanterade anmälningar har uppfyllt kraven för en brott och genomsnitt är det liksom 45% med alla de här. Och sen det vanligaste brotten var tyvärr sexuella brott mot barnen och sen förtal. Och det hände i Snapchat, Instagram, WhatsApp, alla de där. Elena, tyvärr börjar vår tid ta slut här, men du, tack så jättemycket. Tack så mycket.
Den här presentationen tror jag många gärna vill ta del av också, så det kommer jag hoppas att vi kommer få. Ja. Ja, tack, men så du, mycket. Tack så jättemycket. Vet du, det har kommit lite frågor till dig. Och jag har också en fråga, jag tror att den är ungefär i samma stil. Och det är att många barn som kontaktar er, alltså en del av dem mår ju kanske riktigt illa och behöver mer än bara ren information. Man kanske inte har någon vuxen som man kan dela den informationen med eller få hjälp att sen gå vidare med den informationen. Vad gör ni då? Kan man få prata med någon vuxen? Alltså, det beror på. Vi har... till exempel för med Tammerfors stad gjort sån deal att om någon barn mår jätte illa, vi frågar från det där barn att kan vi liksom dela den här casen eller rapporten med din skolans kurator och att hen kan hjälpa dig för med din skolans rektor eller något sånt, men därför att den här är anonymt appen och liksom låg nivå hjälp, vi kan inte liksom ringa till dem att nu ska du berätta till dina föräldrar, men vi kan förstås belova att dela den här för kuratorn. Och om barnet då själv säger ja, då ja, och sen, ja, om vi vet eller ser att det finns många samma likadana situationen pågående och det handlar om liksom sexuellt utpressning eller något liksom jättetråkigt, vi har också liksom linjen öppet till kriminalpolisen. Okej. En sista väldigt kort fråga också. För att kunna ta del av er tjänst, om jag har förstått det rätt, så måste man ju kunna läsa eller skriva. Ja. Har ni funderat lite på den biten? Alltså, ska ni kunna rikta er till yngre barn? Har ni några alternativ då? Eller om till exempel ett barn då med funktionsnedsättning eller har läs- och skrivsvårigheter? Hur gör man då? Om man inte vi har tänkt på det att liksom utveckla tjänster lite före och åtminstone i Finland använder man barn jättemycket liksom så där voicemail eller det där, och det skulle vara relativt lätt att inkludera att man kunde lämna voicemail, men sen måste vi också liksom designa lite bättre hur ska vi göra den där intervjufunktionen att de berättar inte namnen eller de berättar liksom de saker vi vill veta. Elena, tack så jättemycket att du var med oss idag och visade på ytterligare en av de här piloterna som finns då, även om det är hela vägen från Finland. Tack så jättemycket. Per-Anders Hillgren är professor i interaktionsdesign och han är med oss här idag för att reflektera lite kring lite av de här piloterna och lite av det vi har hört. Per-Anders har jobbat de senaste 10 åren just framförallt med hållbarhetsfrågor. Välkommen Per-Anders. Tack så jättemycket. Jag måste börja med att fråga dig en sak. Professor i interaktionsdesign, alltså det låter häftigt, men det är väldigt långt ifrån det jag gör, så jag tänkte höra, vad är det för någonting? Historiskt så har det handlat om människocentrerad utveckling av IT-system. Men området har breddats och idag handlar det även om tjänstedesign, social innovation och olika typer av värdeproduktion kan man säga. Och det kanske inte heller handlar bara om människocentrerat längre, utan det kanske handlar mer och mer om att vara planetcentrerad. Mm-hmm. Men okej, nu har du hört om alla våra piloter. Vad tänker du om det som har sagts och om att UNICEF nu har tagit fram de här riktlinjerna för AI och barn? Jag tycker det var ett väldigt spännande exempel. De kompletterar varandra bra. Vissa har lite mer fokus på riktlinjerna och vissa är mer konkreta applikationer. Och så. De här sakerna behöver ju gå hand i hand. Jag tycker det är vissa funktioner här, till exempel att den här Liban, att man, barnen också får lära sig vad är en AI för någonting. Det tror jag är oerhört viktigt. Och jag tycker generellt att det är väldigt bra att man har tagit fram de här riktlinjerna. Och så. Men sen är det som ganska kända forskaren Sara Ahmed brukar säga, att hon jobbar mycket med jämställdhetsfrågor och så. Och ofta så håller institutioner och företag så, de håller upp sina policies och säger, titta så bra vi är, titta vi gör det här. Men det är liksom inte policyn i sig som gör någon skillnad, utan det är ju konkreta handlingar. Och
det är ofta ganska svårt och hårt arbete som krävs för att göra en skillnad. Så policy är liksom en bra startpunkt, men man måste hela tiden kolla hur de efterlevs och på vilket sätt. Och det måste till konkret projektarbete som kan få gå hand i hand. Och det tycker jag vi har sett här. I Malmö hörde man ju bland annat hur det blir lättare att förstå de här principerna när man börjar med ett konkret projekt. Och det tror jag är ett ganska bra exempel. Och även i Lund då, att man måste utveckla lokala riktlinjer och så. För saker är ofta situerade. Och sen är det ju ganska intressant. Om man ställer liksom barnkonventionen då mot AI-utveckling, så precis som många har sagt så finns det ju risker med AI. Många gånger förstärker ju AI-system både fördomar och diskriminering. Och sen är det också som vissa forskare menar att alltså enligt riktlinjerna ska inte barn bli utnyttjade, men egentligen är det som vissa forskare säger att så fort du använder ett AI-system så utför du ett arbete. Du blir ju på sätt och vis utnyttjad av AI:n eftersom den tränar sig och blir bättre och bättre. Mm. Så vissa menar ju till och med att man borde nästan få betalt för att använda en AI. Att använda en AI är ju liksom också en arbetsinsats. Mm. Ja, men det här är intressant. Jag tänkte fråga dig en sak, för att du sa att du blir utnyttjad av eller arbeta åt, sa du. Men jag vet att just du har ju forskat mycket på det här med att arbeta tillsammans snarare, alltså samskapande. Och vad har du för tankar på med det när det gäller just kopplat till AI? Kan man se det liksom snarare som en samskapande och liksom en gemensam utveckling? Och hur ska man tänka absolut, där? Absolut. Och det är väl liksom en jättecentral utgångspunkt. Och frågan är, vem ska vara med? Det ska såklart alla barn av både olika kulturell och etnisk bakgrund med skiftande behov, funktionsvariation. Vuxna på massa olika positioner måste vara med i det här. Folk som arbetar med normkritik, policyer, som kan jämställdhetsfrågor. Egentligen behöver ju alla vara involverade på olika sätt. Och en AI ställer ju särskilda krav också på samskapande. För det är ofta svårt att se in och förstå varför en AI föreslår en sak. Och de kan ju ändras hela tiden beroende på vad de lär sig. Och det är svårt att förutsäga också hur de förändras. Så en prototyp som verkar bara i ett sammanhang kanske inte funkar i ett annat sammanhang. Och det går liksom inte bara att utvärdera under projektutvecklingstiden, utan detta måste ju vara väldigt långa processer. Och sen är det också så att med tanke på alla de risker som finns så behöver det finnas grupper, kanske i varje stad, som följer både värdeskapande och potentiellt skadliga effekter långsiktigt. Att man försöker utveckla en slags kreativ och kritisk AI-kultur där man inte bara kollar på olika framgångsrika exempel utan tittar på problematiska exempel med AI eller sådana som kanske ligger i en gråzon. Mm. Och sen tänker jag också att idéburen sektor har ju många hållit fram som väldigt viktiga, och det var ju inte så många här idag från idéburen sektor. Jag tror man kanske måste rikta sig explicit mot dem. Och sen lite hur man projekterar och budgeterar. Om man lägger en miljon på att implementera en AI-tjänst, så kanske man borde lägga en miljon också på att säkerställa att människor i en kommun får sätta sig in i detta och vara med i processen och samskapa de här systemen. Det där är jätteintressant det du säger, för jag tänker att jag nämnde ju att det har varit över massor med olika mötesplatser, och det brukar vara rätt mycket folk från civilsamhället, men lite beroende på vad som är, vad ska man säga, ämnet. Och idag var ämnet AI. Har AI inte ännu nått fram, och har vi inte tillräckligt inkluderat civilsamhället i det arbetet? Det var en väldigt viktig sak du lyfte där. Jag har en sista kort fråga till dig. Att, jag menar, du kom in mycket på det här med lärande och lärandeprocesser, och Petter i början pratade ju också väldigt mycket om det. Men om man då tänker liksom att många skrev framtiden, lärande inför framtiden, och du brukar prata om kritisk föreställningsförmåga. Alltså, vad är det för någonting? Och hur kan det appliceras på det här då? Ja, men det är ett begrepp vi använder ganska mycket, och det är att försöka föreställa sig olika slags radikalt annorlunda framtider, och också använda detta för att, så att säga, kritiskt ifrågasätta saker vi tar för givet. Och AI kommer att påverka oss på helt fundamentala sätt. Och vi vet inte riktigt hur. Kommer många yrken att försvinna? Vad kan människor göra i så fall? Vilka nya yrken kan uppstå? Vad kommer hända med beslutsfattande och demokrati utifrån AI? Vissa tror att AI kommer kunna påverka barns personlighetsutveckling eftersom man kanske fastnar i olika typer av bubblor, så att säga. Och vilka slags samhälle kan komma ut av det? Och
det finns liksom inga enkla svar på de här frågorna, men det är viktigt att vi kan gemensamt börja reflektera och diskutera dem för att, så att säga, förbereda oss för de här olika möjligheterna och riskerna. Tack så jättemycket Per-Anders att du var med idag och reflekterade lite med oss. Och den som vill läsa mer om Per-Anders och hans forskning kommer också kunna följa det sen via en länk som kommer skickas här, tror jag, ut i chatten. Nu så skulle jag vilja välkomna tillbaka både Malin och Petter som var med oss i början, men även introducera en ny gäst, Lulu Li från UNICEF. Och Lulu arbetar som barnrättsrådgivare för företag på UNICEF, och det innebär att hennes fokus är barnets rättigheter och hållbart företagande. Hon utgör i det ett stöd för företag i deras arbete att stärka barnets rättigheter och minska negativa effekter. Och jag tänkte därför börja med att fråga dig på en gång, Lulu. Alltså, ni på UNICEF, ni har tagit fram de här riktlinjerna då för AI. Det är ju globalt, så att säga, de här riktlinjerna då, och du jobbar på UNICEF Sverige. Men för de som inte har läst era riktlinjer, vad skulle du säga är kärnan? Vad är viktigast att ta med sig? Ja, jag skulle säga att liksom bakgrunden är att vi för flera år sedan såg att det är många statliga men också internationella organ med hänsyn till det här väldigt intensiva AI-utvecklingen som pågår också samtidigt utvecklar AI-strategier, man tar fram riktlinjer och många etiska standarder. Det är mycket som är på G på området. Men mitt i det här arbetet så ser vi att och barnrättsperspektivet har varit ganska frånvarande i de här diskussionerna. Så jag skulle liksom säga att verkligen kärnan i våra riktlinjer och hela det här initiativet är egentligen samma som det som rör barn i digitala miljöer. Och det är att alla barn har rätt enligt barnkonventionen till skydd och trygghet. Men enligt samma barnkonvention så har de också rätt till lek, rätt till fritid, till deltagande i samhället utifrån sina förutsättningar. Och ibland kan faktiskt de här rättigheterna gå lite emot varandra. Så hur kan man tillsammans med olika aktörer hitta den rätta balansen i ett AI-sammanhang? Och hur får man den här synen att verkligen genomsyra policy, strategier men också på implementeringsnivån? Det skulle jag säga är liksom verkligen det vi försöker uppnå och det som är den största utmaningen. Jag tänker, ni genomför ju många olika piloter just nu med många olika aktörer. Men en sak som jag funderar lite på, det är hur mycket kunskap har barn själva om olika situationer när det gäller AI? Och hur ser kunskapen ut kring barns användning av AI? Alltså, har ni pratat med barn själva om deras kunskap och deras tankar kring AI? Ja, absolut. Jag menar, ett väldigt viktigt arbete i det här initiativet är att verkligen involvera barn och ungdomar. Att de ska också vara delaktiga i framtagandet av de här riktlinjerna. Så i samband med framtagandet så har vi haft workshops med hundratals ungdomar, mest i högstadieålder, i flera olika länder, däribland Sverige faktiskt. Och kunskapsmässigt skulle jag säga att det skiljer sig ganska mycket, dels mellan länderna, men också så kan man se att majoriteten av ungdomarna har en relativt låg medvetenhet kring AI och hur de påverkas. Så att där är det såklart extra viktigt att man stöttar och liksom utbildar barnen i hur de påverkas. Men samtidigt så finns det också en mindre del barn som har en väldigt avancerad kunskap. Väldigt god digital kompetens, och inte minst inom hur AI fungerar. Och de kunskaperna bör man snarare tillvarata, att man verkligen involverar de här ungdomarna som är intresserade och väldigt kunniga inom AI i liksom framtagandet av fler lösningar och standarder. Jag har en sista fråga till dig. En sak som många är oroliga för när man arbetar med AI är ju faktiskt just risken att förstärka olika former av omedvetna preferenser, det vi brukar kalla för bias. Det kan leda till att barn riskerar att diskrimineras, till exempel på grund av sin kön eller etnicitet eller funktionsnedsättning. Hur ska man tänka här? Kort och så skulle jag säga att liksom, förutom att verkligen göra barn och unga delaktiga, så måste man göra det på ett meningsfullt sätt. Och ett vanligt misstag som många gör är att barn i samma ålder lätt kategoriseras i samma grupp. Att man tänker att alla 8-åriga pojkar är ganska lika varandra. Men så skulle vi ju aldrig tänka kring en vuxen människa. Så det är väldigt viktigt att ha med sig att barn är en homogen grupp, precis som vuxna.
Och alla barn är inte elevrådsrepresentanter eller föreningsaktiva som är vana vid att göra sin röst hörda. Så att hur man designar processen för att involvera barn måste också ta hänsyn till alla barns olika förutsättningar. Och kanske framförallt de som är lite svåra att nå. Och sen tänker jag lite mer på längre sikt, så kan man ju också vad gäller förstärkningar av de här befintliga fördomar eller mönster som liksom AI ju ändå lär sig. Och det är att man ser globalt sett så är idag endast 21% av yrkesutövande inom AI och maskininlärning kvinnor. Hur påverkar det de system och algoritmer och liksom inställningen till det man tar fram och prioriteringar? Och det finns förmodligen andra grupper som också är underrepresenterade. Så det gäller också att liksom satsa brett på att bygga det här digitala gapet för att de barn som idag skulle kunna är lite utsatta inte hamna ännu längre utanför samhället. Inte minst faktiskt vad gäller arbetsmarknaden. För att jag vill bara nämna att någonting som flera ungdomar har tagit upp i våra workshops är just det här med förlorade arbetstillfällen på grund av AI då. Och det vet vi ju själva att det är mycket som automatiseras bort. Men om de barn som kanske är extra utsatta även blir diskriminerade på arbetsmarknaden så blir de ju på ett sätt dubbelt utsatta. Så det är verkligen en viktig aspekt att ta med. Det är ett stort orosmoment. Bland barn och unga inför framtiden inte minst. Tack så jättemycket. Jag tänker om man vill ta del av, nu har vi pratat mycket om era riktlinjer, men jag tänker många är kanske nyfikna på att läsa dem som sin helhet också. Och då kommer vi kunna hitta dem alldeles strax, hoppas jag, i chatten, så kan man få ta del av dem. Och man kan säkert också kontakta dig om man är lite nyfiken för att veta mer. Ni har ju också väldigt mycket andra, både riktlinjer och handböcker på olika sätt kring just hur man ska jobba med barnets rätt till delaktighet och så vidare. Så jag kan verkligen varmt rekommendera att gå in på UNICEFs hemsida, för där hittar ni väldigt mycket bra material. Vi ska snart börja avrunda det här webbinariet, men jag har några korta frågor till innan vi strax avslutar. Och en fråga är faktiskt till dig, Malin. Vad är nästa steg framåt? Alltså jag vet att ni arbetar med en plattform för AI och barnets rättigheter och social innovation. Kan du berätta lite, vad är det för någonting? Vad är arbetet framåt? Hur ser det ut? Arbetet framåt, vi jobbar inte riktigt på en plattform, utan parallellt med de här fantastiska projekten och det här fantastiska när vi har fått möjligheten att jobba tillsammans med Lund och Malmö och Helsingborg, och sedan även haft täta dialoger med UNICEF och Somebody och fått deras erfarenheter, och även pilotprojektet som Hennes Maris driver med att titta igenom sina processer också och applicera det här AI Policy for Children. Så kände vi att men det här är ju fantastiskt, att det här är ju inte bara de här som behöver det, det är hela Sverige som behöver detta. Alla företag, alla organisationer. Så hur kan vi faktiskt göra någonting, lägga detta som en grund och där vi kan börja få ihop aktörer för att lära från varandra och inspirera för fler projekt och få bort det här med att vi gör dubbelarbete. Utan verkligen få det framåt. Så att, parallellt med detta så Lunds universitet och AI Sweden och Mobile Heights gjorde en förstudie där vi tittade på hur kan vi ta dessa lärdomar och lägga som ett bibliotek och en plattform och skapa en nationell samverkansarena eller program eller vad det är. Så här har vi precis nu skrivit färdigt detta, kommer publiceras under hösten här, när vi har haft vidare dialog om hur detta integreras bäst i Sverige och kan verkligen vara en neutral plats där vi kan mötas så som vi har det på i Sweden och lära av varandra. För att ofta vad vi ser nu under den här förstudien och de här projekten är att etiken sitter på den här sidan och sociala dialoger och teknikerna sitter här och utveckling och digitaliseringen här. Vi har fört samman väldigt många inom de här projekten och i andra organisationer som äntligen har påbörjat sin dialog. Och det här är jätteviktigt nu med digitaliseringen och AI-fieringen, att det är en tät dialog för att vi verkligen ska utveckla säkra produkter och tjänster och ett samhälle.
Och Malin, om man är nyfiken på den här då kommande mötesplatsen, plattformen, oavsett så kanske blir resultatet av den här fältstudien. Hur får man reda på mer? Vem kan man kontakta? Kan man kontakta dig om man är nyfiken? Man kan absolut kontakta mig. Så att, det är malin.larsson@ai.se. Jätteenkelt. Ni hittar mig på hemsidan både på Mobile Heights och på AI Sweden. Ja. Så att ni tack så jättemycket. Det kom med här också, vi skrev det här i chatten. Jag har en sista fråga till dig också, Petter. Vad gör man om man som organisation liksom vill accelerera den här omställningen? Man vill samarbeta med alla er, med AI Sweden, man kanske vill arbeta mer med UNICEF. Man kanske, vad ska man göra då? Ja, det är en jättebra fråga. Och jag tror att det handlar om att leta sig till de här sammanhangen. Som bara ett sånt här event är ju en superbra tillfälle att få insikter som en del av det här egna kontinuerliga lärandet. Och vill man ta kontakt så då hittar vi oss här. Och vi är ganska öppna generellt. Jag tycker vi har hört det överlag i de här sessionen. Alla säger, ja men ta gärna kontakt och inled dialog. Och det är också någonting som jag tycker vi har märkt genom de här piloterna. Att de här drivna, motiverade individerna som får saker att hända, de letar gärna de här samarbetena. Både för att dela med sig men också för att lära mer. Och det verkar vara ett av de här recepten till framgång. Så med det sagt så bjuder jag väl idén att ta kontakt. Vi kan se att faktiskt en hel del deltagare redan har gjort via LinkedIn sen den här lilla pushen för eventet som sådan lades upp. Och sen allt eftersom då, så delar vi våra flöden och så vidare, de initiativen som händer, när rapporterna som blir klara, när samverkansplattformen kanske har ett hem. Och då blir det sådana ingångar till vidare samarbete. Det låter toppen, Petter. Så en bra uppmaning också att fortsätt lägga till varandra på LinkedIn. Det har kommit mycket kontaktuppgifter här i chatten. Lite olika länkar till olika rapporter. Och idag har vi fått ta del av väldigt många olika ingångar och perspektiv på just det här med barncentrerad AI. Jag tänker att det här är ju liksom bara startskottet för väldigt många vidare samtal. Jag kan tänka mig att MSI tänker så också. Jag skulle nu vilja lämna över till Gloria Karin. Vi är ju väldigt nyfikna på om det är något särskilt ni tar med er från idag. Om det är någon särskild presentation eller någon särskild tanke som har fastnat. Så att jag vet att du vill säga några avslutande ord, Gloria Karin, och sen kanske också dela en menti som vi väldigt gärna vill också att ni kanske fyller i innan ni loggar ut. Och med det så tackar jag för mig för idag. Jätteroligt att få ha varit med här. Jag har lärt mig väldigt mycket mer om AI, inte minst. Och tack för det. Tack Gloria Karin. Men tack så jättemycket Hanna och till alla er som har talat här idag. Och jag vill säga både från AI Sweden som är vår medarrangör av det här eventet idag och från MSI att stort tack för att ni har deltagit idag. Jag tror verkligen att vi alla har fått väldigt mycket att tänka på kring hur vi kan jobba vidare med barncentrerad AI. Men jag skulle väl vilja ta fasta lite på det som kanske Andreas lyfte i sin presentation, att det blev lite tydligare när man väl satt igång. Och det är väl också det som har lyfts lite som den röda tråden, att man lyckas hitta lösningar när man väl påbörjat arbetet med hur man ska hantera det här med bias och andra utmaningar som finns kring barncentrerad AI. Men så jag skulle jättegärna vilja höra från er i publiken vad ni tar med från idag. Så vi har förberett här en mentifråga. Och jag kommer också skicka ut de här sammanställningarna efteråt så att ni själva också efteråt kan fortsätta reflektera, fortsätta diskutera och ta kontakt med de som har tackat ja också i deltagarlistan till att det är okej att dela den e-posten. Men så frågan är till er i publiken, vad tar du med dig från idag? Och då är det återigen att ni går in på menti.com och använder koden 8301-7702. Och härligt inspiration. Och det vill jag också säga att det har jag också själv tagit med mig från idag. Väldigt roligt att höra från alla sektorer också hur man tänker kring det här med barncentrerad AI och ser hur det passar ihop med just det sociala innovationsfältet. Här ser vi ju att vi kan nå mycket samhällsnytta. Vi måste bara fortsätta samarbeta och det här som också lyftes i chatten, att ha kontinuerlig utvärdering och uppföljning för att se till så att man kan
ändra om riktningen framåt också. Och så ser jag, det finns mycket att lära av varandra. Precis, det ser man verkligen från presentationerna idag. Behöver förstå mer om vad AI är. Då skulle jag också vilja tipsa om att ju verkligen fortsätta ta kontakt med till exempel AI Sweden. Som ju verkligen är experter på det här och som framåt kommer jobba med den här nationella arenan. Kring då bland annat barncentrerad AI. Och precis, det behöver inte vara så svårt att jobba när man kommer igång. Och vikten av ett fortsatt arbete med vad AI är. Hur det påverkar mitt arbete, min kommun, våra barn med. Precis, det är också lite oanade konsekvenser framåt som vi inte kan se. Men det kommer vi ju, så länge vi samarbetar. Precis, det är ju lite det som är kontentan här. Att vi kan då bemöta de utmaningarna och ta vara på den samhällsnytta som kan genereras. Genom till exempel som det lyftes i samband är att vi kan kanske till och med förebygga näthat. Det är ett påbörjat arbete som vi kan se sen framåt vad det kommer leda till. Korsbefruktningen av all den här kunskapen är så otroligt viktig. Jag tycker att mötesplatsen social innovation och AI Sweden här, det är ett litet startskott idag där vi verkligen korsbefruktar. Många tror att AI är teknik, men tekniken bakom AI är ett verktyg. Så att det innehåller så otroligt många områden som måste verkligen korsbefruktas. Precis. Jo, men och jag tänker nästan att jag kan ge dig ordet också nu, Malin. Att, är det några, vill du ge några avslutande ord här? Nej, men det var väl lite det jag sa nu också. Det här med att kunna lära från varandra och att man faktiskt alltså, inte bara pratar, utan det här har vi konkreta, och det är det som har varit så intressant att följa också, att faktiskt kunna få ner detta och se hur kan vi faktiskt få ut tillämpningen på ett annat sätt med hjälp av det här verktyget från UNICEF. Det är till för att vara ett verktyg för att kunna applicera och börja använda och göra allas vardag effektivare, enklare. Och barnen ser inte det som AI, det är mer vi vuxna som ser det som AI, utan de är bara vana att leva i en digital värld. Och här måste vi tillsammans bygga möjligheter och ta bort riskerna. Och det kan vi bara göra med att korsbefrukta all kunskapen. På så sätt kommer dessa också snabbare kunna använda det. Och redan i det digitala, när man digitaliserar sig, så behöver detta vara med. Jag skulle också bara vilja säga att följ jättegärna både Mötesplats Social Innovation och AI Sweden, så att ni kan fortsätta se vilka mötesplatser som kommer att anordnas framåt också för att fortsätta det här samtalet och kunskapsutbytet. Och jag ser att det har kommit fler tips här i chatten, så att jag kommer att sammanställa dem också och skicka ut till er som har deltagit här idag. Så stort tack till er alla. Och kontakta mig gärna om ni har några fler frågor eller vill, om det missas, att skicka ut någon kontakt här. Men jag ska göra mitt bästa att sammanställa presentationerna, allt som skrivs i chatten och så förhoppningsvis, ja, gå gärna med i vår LinkedIn-grupp, har vi också innovationer och samverkan för barnets rätt. Finns det en LinkedIn-grupp som man kan gå med i. Stort tack för ert deltagande här idag.